Vi ska till den spanska solkusten nu, ett paradis för många, men också en viktig ingång för narkotika in i Europa. Och svenska medborgare har en allt större roll i den här processen, hörde vi i TV4-nyheterna igår. Ritva Rönnberg var det som rapporterade. Och härifrån Spanien så förses stora delar av norra Europa med knark. Och den spanska polisstyrkan Guardia Civil gjorde i juni i år rekordstora beslag av kokain och kontanter. Eller hur, Ritva Rönnberg? Det finns många grupper från norra Europa som se asientan en el sur de España. Más sobre todo en la zona de Málaga, las costas de Málaga. Y esos grupos son de muchas nacionalidades. Hay suecos, también hay ingleses, italianos, irlandeses, polacos, mucho, y sobre todo también muchos grupos franceses. Nu ska vi gå till Ritva. Du var ju där nere och gjorde det här reportaget och träffade de här poliserna. Vad slog dig mest av den här operationerna som de har genomfört? Ja, hur otroligt effektiva de är och hur de planerar och slår vecka efter vecka. De har fått stora resurser i form av utbildad personal. Den här gardisten vi träffade, jag och Claes Isander, Guillermo Alonso, han jobbade med underrättelse, spaning och tillslag. Så den morgonen vi hade träffat honom, den eftermiddagen vi träffade honom, hade han varit uppe sedan tre och slagit till och tagit 3 ton, som han säger då, hashish, alltså cannabis från Marocko. Hur ser den här kedjan ut och var har man hittat de här svenska medborgarna då som nu då uppenbarligen tar en del i också i den här kakan? Ja, de svenskar vi pratar om här, det är alltså personer som har kommit ganska långt eller riktigt långt i sina svenska kriminella nätverk. De tillhör den grova organiserade brottsligheten och de försöker etablera sig i det här ledet, alltså grossistledet, försöker köpa så billigt som möjligt när narkotikan har kommit över från Marocko. De är inte så många ännu. Det är fler av de här personerna som är exempelvis fransmän och polacker. Men de har försöker och de blir fler och fler. Och det handlar naturligtvis om pengar. Man vill kapa mellanleden. Man vill kapa mellanledet och komma in så nära som möjligt tillverkningsledet som finns då enligt Guardia Civil när det gäller cannabis i största utsträckning i Marocko. Mm. Så de svenskarna åker ner, köper stora haschkakor och kokain och sen tar man det vidare via olika mutor såklart till Sverige och till maffior och kriminella nätverk i Sverige och säljer på så vis. Ja, precis. Exakt. Man försöker då via lastbil transportera stora eller mindre partier och här uppe i distributionsledet högst upp där så säljer man det vidare till andra kriminella nätverk också. Och gör man det för pengar eller gör man det för att garantera tillgången? För det har ju också naturligtvis varit problem under pandemin, har man hört. Vill man närmare så att säga produkterna av två skäl eller vad beror det på? Alltså, allting handlar ju om pengar och makt. Så pengarna ger makt över större delen av marknaden och i det inslaget eller i den kontakt vi hade med Guardia Civil så visade sig att de tog då 16,5 miljoner euro. Och jag fick förklarat för mig att de här pengarna hade man ju försökt tvätta via bettingföretag, vadslagningsfirmor. Vilka är de här svenskarna som bor i Spanien och som försöker slå sig in på den spanska marknaden? Ja, det är ju kriminella som har kommit en bra bit upp i hierarkin i Sverige och som då har förmågan att etablera sig och som redan har kontakter i Spanien. Gör svensk polis någonting med den här kunskapen? Absolut. Vad jag förstår så pågår ett stort samarbete, oftast via Europol. Man delar information, man delar underrättelser. Så att här pågår ju ett intensivt jobb för att få stopp på det här och minska det. Och så har vi ju knäckandet av Encrochat som naturligtvis är viktigt för polisen. Absolut, Encrochat och de övriga krypterade telefonerna och systemen som man har tagit på senare tid. Jätteviktiga för att sluta här.
Tack Ritva, och vi ska säga att dina reportage de finns på TV4 Play om man inte har sett dem. Ja. Mm. Tack snälla Ritva.